Okej, okay. eh, det nästa som jag ska gå igenom är ju statistik. Vi är i statistik. Jag ska gå lite lite grundare än den som finns i boken, så det är därför jag tog en annan bild här. Eh, jag ska berätta först vad statistik handlar om. Som ni ser här, vad statistik statistik handlar om. Eh, varje dag vi, har, vi ser statistik, tittar ni på tv eller svarar ni på sådana här online enkät eh, Har ni app som den säger, vill du ge eh, skenor på den här appen så ni ger statistik på något sätt. Eh, människor gillar att samla information eller data. Ja, det finns olika sätt att man kan göra det. Man kan intervjua. Det är därför de går, reportrarna ibland går och eh, tittar, uh, går i stan och frågar folk där. Ibland uh, använder de enkäten. Ibland använder de också uh, online enkäter också. Varför är det viktigt med statistik? Jo, Därför att det är ett sätt för oss människor att se vad som händer i omvärlden. Till exempel vad som är mer poppis just nu är hur många invånare i Gislaved som, som har fått covid. Och hur många som har dött, hur många som har klarat sig, hur många som har vaccinerat sig. Alltså allting om detta handlar om statistik. Och då, när, man, när man har samlat in data, så, vad gör man då med dem? Då sammanställer man dem, bearbetar dem och presenterar. Hur, och vi presenterar dem genom att vi använder tabeller eller diagram. Och sen när vi, när vi har gjort det så analyserar vi på något sätt eh, i, i, vår, i det här som vi kommer att använda att lära oss är läges och spridningsmått. Vi ska titta vad som ligger i mitten och vad som ligger hur spridda de är. Och sen när man har tolkat dem eller man har förklarat dem vad det innebär så kan man, i vår kommun, så använder man dem som är grund eller, ja, grunden till att fatta beslut. Till exempel hur många, till exempel inom skolan, så om man vet att så här många elever som kommer till hösten, så hur många lärare vi behöver. Till exempel i ert jobb till exempel på industri, så det beror på, det? det, beror på beställningarna, så, så kan ni tillverka dem som de har beställt. Om statistiken, statistiken är bra så kan ni vara tillverka dem som eh, de beställer, inte mer, eller inte mindre. Så, eh, det finns ju sådana här missvisande statistik. Man kan presentera sin data på olika sätt, men eh, man kan göra med diagram, man kan göra med tabeller och i diagram vi har olika diagram vi har till exempel som vi har nu, man representerar dem på något sätt. Vi har stolpdiagram, vi har stapeldiagram och vi har cirkeldiagram och linjediagram. Så om det är, eh, om ni har haft mig förra terminen, så ni har lärt er om alla dessa diagram. Eh, men ibland därför att folk vill skryta på något sätt eller vill se ledda uh, eller visa att de i, i den branschen. Så ibland uh, de presenterar data eller information på fel sätt så att det blir misslis, missvisande. Alltså man för, för, för vad heter det nu? Ah, att, att, att um, ger en uh, Uh, missvisande bild av företaget, till exempel den här nu. Om vi tittar på den här, förra året sålde en affär, 2000 TV-affärer som ni har sett här. Förra året, det 2000. I år har samma affär sålt 4000, vilket av diagrammen visar försäljning. Försäljningen på ett riktigt sätt, vilket är vilseledande. Och sen vi skulle förklara det också. Så om ni ska titta på uh, diagram A och B, vad tror ni Vilken som är vilseledande? Ah. Okej, okay. yeah. ja hejdå. Yes. Vad tror ni? Ja oh, men vi har ju diagram A och diagram B. Det är grann och vi måste förklara det. Vad säger andra också? Hänger Anna, håller ni med att det är det som är vilseledande och A som är rätt? Förstår du ordet vilseledande? Alltså uh, vilse. Ordet vilse. Så om du, du kan inte hitta, hitta din, din väg tillbaka hem, så du har gått vilse. Ja, så den här är, de här diagrammen ger en inte riktigt eh, rätt, rätt, rätt resultat eller bild av den som de, de som har berättat där uppe. Så det här är... Ja, ah, precis. Ja, det, det visar fel. Det är inte inte lögn eller någonting sånt. Det är inte riktigt fel heller. Men den kan vilseleda folk som ska titta på din diagram, till exempel. Eh, ditt diagram. Så till exempel ska vi titta på på diagram A så ser ni att det här är förra året, det är 2000. Detta året är ju 4000, så dubbelt så mycket. Men här i diagram B så ser ni att det är 2000. Och det här är dubbelt så mycket. Men ser ni, ser ni stor-tvn? Den där som gör att det är världsledande. Därför den här liten tv här skulle motsvara den där liten tv skulle motsvara 2000. Och den här stora tv skulle motsvara 4000. Men om jag skulle göra så att det blir som den där lilla tvn. Så ser ni att den där lilla tvn är bara en fjärdedel av den här stora tvn. Den här lilla tvn är bara en fjärdedel av den stora tvn. Det betyder om den här är 2000. Och det måste vara in 4000, det ska vara tusen Där, fyra gånger större. Så det är därför att det är vilseledande. Den ger inte riktigt den, den bilden som man vill ha. Okej. Okay. Mm, vad bra. Okay. En, ett annat här är att ju, om det finns två konkurrerande företag och berättar de saker och ting de kan, han, de kan använda vilseledande diagrammen genom att göra någonting åt det. Så att det blir oh, lite felaktig bild av det. Så Vi tittar på här, vi har två konkurrerande nyheter. Den heter Nyheten och senaste nytt. Deras upplagor är 25 000 och 20 000. Vi, på, vi säger att det här är diagram A och det här är diagram B. Vilken av dem som visar det riktiga och visar och vilket av diagrammen visar vilseledande? Det är A som är vilseledande och B som är riktigt. Okej, okay. vad säger andra? Du håller med henne. Okej, okay. jag tror ni är fyra här. Va? Vad säger Linda? Du vet inte. Vad säger Nur? Nej, Nour är inte här. Okej, okay, jag trodde Nour var här. Okej, okay. om ni tittar på den här nu. Ser ni att det är mellan 0 och 5000 är det ju 5000. Är ni med? Och mellan 5000 till 10 000 är 5 000. 5000. 000 till 10 000 är 10 000 till 15 000. det är också 5000. Ser ni att det är samma? Det är ju samma. Samma hela tiden så det är inget fel med den. Men däremot här ser ni att mellan 0 till 19 000, skillnaden är 19 000. Men här är det bara 1000. Och här är det bara 1000. Så kan man inte göra. Det ska vara samma uh, avstånd hela tiden. Samma avstånd och hur många är det. Okay. Vad vill, vad vill nyheten visa här i, i B är att vi är jättestor jätte nyhetstidning. Nyhet, ja, jämfört med senaste nytt. Men om ni tittar där uppe, det är bara 5000 skillnad. Alltså är det, bara, är det bara en femtedel eller en, en, en ah, Det är bara 5000 skillnad. Men om du tittar här, den är sen som är nyheten är tre gånger större än senaste nytt. Men det är ju det inte. Därför att om det ska vara tre gånger, då är det ska det vara 75 000 här. Hänger är med? Ja, så ni måste titta på de, de grejerna. ni kommer att titta på eh, några exempel sen vad, vad missvisande statistik kommer att göra. Okej. Okay. Och sen, vi har också... Eh, vi kan också så, göra en... Uh, här är det data som vi kan... Uh, vi kan göra. Och sen vi kan sammanställa den i en frekvenstabell, heter den. Okej. Okay. o sa discleric na relative frequency. So, is kapitita po x o sa f, the dance vi, o x area, er eh, dom, dom, uh, eh, dance on is to but si to the har, i n for school, la yor man, and under ning, om um, mga barn de fans, i familiar sa mga de barn piskulan. So, antingan at dom har, et barn, two barn, tre, fyra och fem. Alla fattar det? Ja. och sen vi ska titta hur många familjer som finns. Så använder man den här beteckningen, den heter frekvens. Okej. Okay. Så, då har man till exempel ett, så vi ska titta på ett, två, tre, fyra, Fem, sex. Det är ju sex. Är ni med? Bra. Och sen vi ska titta på två. Ett, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio. Så det är nio. Uh, familjer som har två barn. Och sen tre barn. Ett, två, tre, fyra, fem. Det finns fem familjer som har eh, tre barn. Och sen vi har eh, fyra då. Vi har ett, två, tre, fyra. Och sen fem har vi bara en. Så, om vi skulle räkna den här. Så räknar vi att det blir 15, 20, 25. 25 stycken de har frågat. De har, vi brukar säga här en är lika med 25. Man har frågat 25 stycken. Okej. Okay. Är med. Och sen vi skulle räkna också Relativ, relativa frekvenserna. Relativa frekvenserna, man säger RF. Det är genom att eh, man dividerar F med N. Man dividerar F med N. Så om vi tittar på den här nu då. Vi har 6 genom 25. Det är ju om vi förlänger den med 4 så ser vi att det blir 24 av 100. Då är det 24%. Alla fattar? 24, därför att den här är gånger 4. Den här är gånger 4. Därför jag vill ha Nämnaren 100. Så det blir lättare. Okej. Okay. Och sen vi har här 9 av 25. Och det är fortfarande gånger 4 så har vi 36 av 100 delar. Alla fattar? Vad bra. Så har vi 36 procent. Och här är det fem of sugar fem, so harvi sugar of hundra the harvi sugar percent paternidad was an harvi fear of sugar fam that is sexton is the leptona gongen so harvi sexton percent was an har harvi fem and inte fem. 1 av 25 skulle jag säga. 1 av 25. Då är det gånger 4, så har vi 400 delar Så har vi 4 Om ni ska räkna alltihop den här, det ska vara 100 Så 24 plus 36 är det 60 plus 20 80 plus 20 igen, det är 100. Så om ni har adderat den här och det blir inte 100 det betyder att ni har gjort något fel någonstans. Hänger ni med? Vad bra. Och sen kan man kan man göra enligt vad de säger rita ett stolt diagram med den relativa frekvensen längs i. Så här är det, är det RF vi har. Så vi har uh, show 30 40 säger vi. percent. vi pratar omcent percent. Om vi detar på n som har sy uh, har barn som er en der gå 4racent så det ungefæ har okay. om vi detar på två det är 36 percent. de engeæ Där. Okay. Vi ska ta ett stolpdiagram, som stolpe. Om det är i stapeldiagram, det är exakt samma, men det är lite tjockare sådär. Om det är stapeldiagram. Men jag gör enligt vad de säger att vi ska göra. Okay. Och sen vi har tre, ba, äh, tre barn i familjen. Det är det 20 procent exakt här. Och sen vi har fyra, det är 16, lite mindre. Och sen vi har fem. Och det är bara fyra procent, så det är här. Så skulle se ut sådär. För den här undersökningen berättar jättemycket redan. Det finns, vad kan vi, vad kan vi hitta här, så att berätta. Det finns 25 stycken föräldrar som, som som de frågade. Det finns sex föräldrar som har ett barn eller familjer, säger vi det. Det finns nio som har två barn, det finns fem som är tre barn, det finns fyra som är fyra barn, ett som är fem. Och det betyder att de som har frågat, det finns 24 procent som, som har ett barn. Det är 36 procent som har två barn. Och sen så. så uh, Peters Herman, o analisya ra Okay. Ano ba? Wabro. Okay. Diskwibita po harno do. Eh. Dar. Diskwibita po dan harta dalandan som de har gjort redan med oss. Det är nästan lika som vi har. Vi har gjort innan. Om vi sitter på den här nu då. Vi, hur, mga många, hur många har de frågat? Det är 16 stycken. okay. vad bra. Nu ska vi titta på oh, Hur mga har tre barn? Två familjer. Bra. Här det. Två med tre barn. Hur många familjer bor i huset? 16 stycken. Vad bra. En fråga sig Hur många barn bor i huset? Mm -hmm. Ya, yeah. Batru Andra. Oh, menhur mga barn. huset ihuset. Deseksan familiar sambur huset. Menhur barn sambur dar. Ya. Yeah? Wis ketita. Por mga van some fins i sex familiar har. Por mga van some fins i dan har. So, ingat ba bro? De ingat. Por mga barn har. Three. Por mga barn har. Nah, ada berapa? Va? Nej, hey, hur många barn är det? finns åtta barn. Varför det? Va? Två gånger fyra, eller hur? Jättebra. Hur många barn är

Hormonga Samhar Toborn, the defense Fierce Ticken, of Hormonga Tuttalt, the Area are Sexton. So, Harvey, and Fierdadel, LR Sugar fan percent. Avataran? Wabro. So, so is Kaman Okay? You think that we can. Titta något annat istället än den här. Jag ska bara pausa. Okej. Okay. Ska vi titta på den här nu då? Ett exempel här. Nu ska vi titta på den här nu, handlar om lägesmått nu då. Lägesmått är ju någonting som ett sätt att analysera Vår, vår information, så är det ju. Ja. Var ligger de i mitten ungefär? Vilka, vilka som ligger i mitten ungefär. Så, där. så det pratar vi om. Lägesmått. När vi pratar om lägesmått så pratar vi om tre sätt att titta på den. Vi har vad vi kallar värde, medelvärde och medianen. Den. Som vi ska titta. Så vi Titta på den här nu då. Jessica köper några lotter varje vecka. Det senaste året har, han, har hon vunnit följande summor som ni ser här. Det finns ju eh, många hundra kronor där och allting där. Vad, ni, vad vi kan göra är att vi ska titta på de. Den heter bara de flesta. Den som ni kan hitta flesta, är den som är Typvärde, vilket är typvärdet tror ni? Den som är flest som ni kan hitta där. Som han, hon har vunnit. Vilken tror ni? Hur mycket har hon vunnit flest? Gånger, flest gånger. Inte flest i pengar. Flest gånger. Det är 25 kronor. Hur många stycken är det? Fyra stycken. Precis. Och medelvärde, hur räknar man medelvärde? Är att vi räknar summan av alla Dividerar med en, som vi brukar säga hur många stycken är det? Så om vi tittar på den här nu då, så adderar vi Vi är 100, 100, 100 Vi har ju 300 Är ni med? Sedan vi har 1, 2, 3, 4 så har vi 100 där Och sen vi har 200 Och sen vi har 50 och sen vi har 1000. Sen vi dividerar. Hur många är det? 2, 4, 6, 8, 10. Vi dividerar med 10. Så om vi tittar på. Vad blir det nu då då? 4, 6. plus 50. 1650. Eh, dividerar med 10. Då blir det 100. 65 kronor. Och i medianen, i medianen, det bästa ni kan göra är att ni ska göra ordning på det. Så om vi har 25 stycken, 25, äh, eller fyra stycken, 25 menade jag. Och sen vi har 150 och sen vi har 300. Och sen vi har 200, en stycke den och sen vi har 1000 där. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Och sen vi ska titta den som är i mitten. I mitten är 1, 2, 3, 4, 5. Där är mitten. 1, 2, 3, 4, 5. Där är mitten. Men vi har två som är i mitten. Vi måste leta efter den riktiga mitten där genom att adära den som är i två mitten det är det 75, så den är 75 kronor. 75 kronor. Och det här är ju 165 kronor. Och i det där, vilket lägesmått ger bäst bild av Jessicas vinster. Eh, när vi pratar om lägesmått, det ska vara någonstans i mitten. Eh, som 75, då, det är den som är i mitten. Men 165 ligger här. Ser ni det? 165 ligger ju ovanpå 150. Så om ni tittar på den här, det är ju väldigt väl inte i mitten. Det är lite utanför mitten. Så vi kan inte använda medelvärdet denna gången. Om vi tittar på 25, det är också inte i mitten. Så vi kan inte använda 25 heller så det bästa här är att vi kommer att använda medianen därför den som är i mitten. Varför det? Därför att på grund av den här 1000, den är ganska stort tal. Så när vi har extremt värde, stora eller små tal, vi kan inte använda medelvärde därför det påverkar av de extrema eh, värden. Då. då är det bästa att använda är medianen. Men det finns säkert tillfälle att vi kan inte använda medianen eller eh, medelvärde. och Vi ska bara använda typvärde. Ni kommer att se sen när ni ska jobba med det. Okej. Okay. Nu ska vi titta på den här, nu då, den annan. Det är exakt samma. Eh, Fråga, frågor egentligen. Vi ska är medelvärde och vi ska titta på eh, medianen, vilket är medelvärde. Titta och. Eh, vad heter den då? Medianen och medelvärde och sen vi ska titta om vilken är lämpligast igen då. Så för suratti tapudan so ada rrbi ali hupan danhar 120 khoy 28 niti plus do do plus niti plus 150, plus 200 plus 32 plus eh 28 plus 42, plus 111, plus niti plus 125, plus 200 200 at plus 100, 1,497, dividera med hur monga erdom dom, de? er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, the 13 there. Okay? Om ni kan reknan ni may svaret. Jag en liten stund. Ja, vad blir det? Det kan inte vara va? Vi ska addera allting. Dividera med 13. Mm. Ja, här, vi pratar om medelvärde just nu. Vi pratar om A. Ja. Vad fick ni? Etus. Det kan inte vara. Tvåhundra fjorton. Okej, okay. vi ska titta om det är det. Vi ska titta på medianen? På medianen. Den som ni ska göra är att ni ska göra den i ordning. Ni kan inte hitta medianen utan att, eh, den? att göra den i ordning antingen från högst till legs eller legs till högst. Okay? Men vi börjar från legs till högst. Så vi har 28 där. Sen vi har 32 där. Sen vi har 42. Där. Sen vi har 58. Där. Sen vad har vi mer? 92. Där. Sen vi har 125. Och sen har vi, nej, det är det för, um, för stor direkt. 111. Och sen har vi 125. Nej, det är fel också. Eh, hundra, nej vi har, vi måste 98 först. Och sen, vi har 111. Och sen har vi, 127. Där. Och sen, eh, har vi 125 först, ser du. Det är inte så lätt va.

Och sen vi har 1497. Eh, statistik är inte svårt, men det är mycket att göra. Så är det. Så vi ska titta på medianen. Vi har 13 stycken. Så medianen måste vara efter 6. Så vi har 1, 2, 3, 4, 5. Och sen 1, 2, 3, 4, 5, 6. Och sen det är 6 där också. Så den här är medianen, alltså den är i mitten. Okay, så medianen. Är 111 och skådare. Så vi, om ni ser här 214 och 111. Det är jätteskillnad. Men 214 hittar vi någonstans här. Så det kan vi inte använda medianen igen. Äh medelvärde igen. Vi kan bara använda medianen. Okej. Okay. Och den här är om det är inte i diagram eller i tabellform. Det kan ni göra. Men om det är i tabellform det får ni göra på annat sätt. Det är den som jag ska visa nu. Okej okay. Det är kanske är ganska ny för dig för er så ni får Um, lyssna noga. En trafikpolis frågade eleverna i en lågstadieklass om de visste vad fem olika trafikmärken betyder. Resultatet ser du i tabellen. Så det finns antal rätt. Antingen fem, fyra, tre, två och ett. Och så finns det många som har fått fem rätt. Det finns uh, två stycken, fyra rätt, sex stycken och sånt. Okay. vad betyder en elika med femton tror ni? Det finns en är lika med 15 här. Vad betyder den? Vi har gått igenom det här innan men Precis, det är 15 personer eller elever som har svarat på de frågorna. Ja, vi ska rita av tabellen, gör den klar. Vi ska göra den klar så här. Och sen genom att använda f multiplicera med x. Så vi multiplicerar f med, med x. Så vi har, kommer ni ihåg vad vi gjorde med det barnen i, i lägenheten? Hur många barn? Det är samma här. Så har vi tio där. Har vi 24 där. Vi har 12 här. Fyra och sen ett Alla fattar. Fattar ni det? Vad vi gjorde. Och sen vi skulle ta summan. Där, så vi har 34 34 plus 46. Och sen 51. Hoppas att det är det. Ja, 51. Okay. Den summan är 51. Vad är det för summa som vi, räknat, vi räknar ut? Vi pratar hur många rätt, i princip hur många rätt man har fått, allihopa. Okay, det finns fem rätt här, fyra rätt här egentligen. Eller 24 rätt här. Och, så. och sen i C, se vilket är typvärde. Den är typvärde ni ska titta här. När ni ska titta på typvärden, ni ska titta här först. Den som är högst i frekvensen, det är den som ni ska ringa in. Men det är inte de som är typvärde. Ni ska titta till vänster. Så det blir det fyra rätt. Är ni med? Ni, när ni ska räkna med typvärden, ni ska titta på frekvensen. Tittar ni den som är högsta som förekommer där och sen går ni tillbaka till vänster. Det är den som vi kallas för typvärde. Och medianen är medelvärde. Medelvärde är, vi har SA, den som vi har räknat här, dividerat med 15. Så hur total den här är summan, som jag har sagt innan, summan dividerat med, hur många är de? Så 15 är de. Så har vi 51 dividerat med 15. Jag skulle skriva inte 15 där, jag skulle skriva en här. En. Så, och det är ungefär... Nej, inte ungefär, det är exakt den här. Om ni får räkna den så väntar jag. 3, nånting. 3,4 rätt är det. Okej okay. Och sen vilken är medianen? Så medianen är det som är i mitten. Vi har ju 15 så det måste vara den som är den åttonde som är mitten. Så om jag skulle räkna allting den här, det finns fem stycken tvåor. Det finns sex stycken fyror. Fattar ni? Det finns fyra stycken treor. Vad sa du? Det finns fem stycken. Nej förlåt. Ah, nu ser jag vad har jag gjort för fel. Det finns. Det finns två stycken femmor. Det var tvärtom det jag gjorde det där nu. Det finns två stycken femmor. 6 stycken 4-år, 4 stycken 3-år, 2 stycken 2-år och sen en styck ettan då. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Det var sant. Så om vi ska titta 15, hälften av den, då är det 7,5. Det betyder att det är mellan 7 och 9, så vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Det betyder att det är 4. 4. Rätt. Okej. Okay? Så vi kan använda... Som, du ser, som ni ser nu, även medelvärdet är inte så långt ifrån eh, Medelvärde inte långt ifrån medianen och till värde. Ibland så händer så också. Om det finns inga extrema värde så de, de nästan klumpar ihop sig i mitten allihopa, alla dessa tre. Okej. Okay. Ja. Den sista, ni får, vi får lite övertid idag. Den sista som jag ska gå igenom om det är såna här eh, diagram. Alltså diagram istället, inte tabell. Men för mig, jag som är ä, inte så förtjust med diagrammer jag är inte det faktiskt. Så Jag brukar använda ändå, omvandla den till tabell så att det blir lättare för mig att lösa uppgiften. Så om jag skulle omvandla den här till tabell, så jag har resultat. Det här är ju x där. Vi har 1, 2, 3, 4, 5 och sen har vi 6 där. Och sen frekvensen, där uppe där, frekvensen, hur många frekvenser, de som har fått ettan, det finns tre stycken. De som har fått tvåan, det finns fyra stycken. Det är om som är för trean, det finns två stycken. Och sen har vi fem där. Och sen har vi tre. Och sen har vi tre. Om vi räknar den, hur många blir det? Nio, fjorton plus sex, det är tjugo stycken. Okej. Okay? Det är tjugo, vår en är tjugo. Och sen vi skulle räkna, f av x, gonger x do sorry 3 8 6 20 eh femton meson harby orton sanviskule right so suman po dan we are eh filton dar anay ah, bableda da? y plus 8 hutton Och sen har vi 15 så blir det 25, nej 22. 32 menade jag. 32, 5, 6, 7, 72. Så om vi ska titta på tittvärde nu, svara på de frågorna. Tittvärde, jag ska titta på den här först. Och sen tänder jag på det högst. Så har jag den. Nej. den som är högst. Och så tittar jag till vänster. Så är det fyra prickor. Så i den här, den som kommer oftast, är det fyra prickor. Enligt i den här undersökningen. Fyra prickor. Okej, okay. inte ettan, inte tvåan, men det är fyra prickor som kom. Medelvärde som vi har gjort innan vi har summan dividerat med hur många är de? Vi har 72. Dividerat med 20, vad blir det då? 3, 3,6 3,6, jättebra. Så det är inte exakt prickor men det är mellan tre och fyra. Medianen, vi måste göra den i ordning igen. Vi har ett, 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 tre stycken ettor. Vi har fyra stycken fyror. Och sen vi har två stycken treor. Vi har fem stycken fyror. tre, fyra, fem. Vi har tre stycken femor. Och sen vi har tre stycken sexor. Och sen ser ni att det är 20. Så vi har 20 dividerat med 2. Det är tionde I mitten är det ju tionde, Så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Så de här... Är, är det 11, är 10 den här? 18, 19, 20. Så de här, här två stycken här, är vår mitten. Och där är mitten där, så 8 dividerar med 2. Det är fortfarande fyra prickor. Så om ni ser på det här sättet att det är i en diagram, ni kan omvandla den i tabell. Om ni vill, men om ni kan göra det också genom att använda det är grand, det är också okej, okay. men det, för mig är det lättare för mig att se med tabeller.